Listan. Punkt 11-17. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 118 av Alexandra Anstrell, Moderaterna. Bättre möjligheter att rekrytera både kvinnor och män till officersyrket. Ordet går först till försvarsminister Peter Hultqvist. Varsågod. Fru talman, Alexandra Anstrell har frågat mig om vilka åtgärder jag avser att vidta för att öka möjligheterna för kvinnor och män att kunna vara officerare i Sverige, samt om jag kommer att lägga fram några förslag för att utöka möjligheterna för officerare att kunna kombinera krigsplacering med familjeliv. Tillgången till officerare är en av de största utmaningarna som Försvarsmakten står inför. Tillgången till utbildad och övad personal är en förutsättning för vår militära förmåga. Det gäller självklart såväl kvinnor som män. Regeringens beslut i mars 17 att återaktivera mönstring och grundutbildning med värnplikt har inneburit en ökad volym av grundutbildade och därmed förbättrade förutsättningar för en ökad rekryteringsbas till officersyrket. Att värnplikten är könsneutral kommer sannolikt innebära att fler kvinnor genomför grundutbildning med värnplikt och därmed ges förutsättningar även för att antalet kvinnor inom officersyrket kan öka. Som arbetsgivare har Försvarsmakten ansvar att vidta nödvändiga åtgärder för att säkerställa officersförsörjningen. Bland det arbete som redan gjorts kan nämnas den breddade möjligheten för akademiker att genomföra särskild officersutbildning samt återanställning av förtidsavgångna officerare. Under de senaste åren har antalet som påbörjat officersprogrammet ökat och enligt Försvarshögskolan har även andelen kvinnor ökat. Regeringen kommer särskilt att följa utvecklingen av andelen kvinnor som genomför grundutbildning med värnplikt och Försvarsmaktens åtgärder och resultat kommer att öka antalet officerare som är kvinnor. Likaså följer regeringen myndighetens övriga arbete med jämställdhetsintegrering av verksamhet. När det gäller den andra frågan så vill jag inledningsvis poängtera att detta inte är unikt för yrkeskategorin officerare utan påverkar alla med krigsplacering i totalförsvaret. Principen är dock att i det fall båda vårdnadshavarna i en familj med barn blir krigsplacerade är de båda enligt lag skyldiga att tjänstgöra. Ansvarsprincipen gäller även vid höjd beredskap vilket innebär att kommunen ansvarar för barnomsorg även då. Arbetet med att bygga ett modernt totalförsvar har nyligen börjat. Regeringen följer detta arbete noggrant. Ett robust och väl fungerande totalförsvar är en viktig del i vårt gemensamma samhällsbygge. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi i Sverige är i ett stort behov av att kunna rekrytera fler officerare till Försvarsmakten. Speciellt nu när vi ska öka krigsorganisationen och stärka vår försvarsförmåga. Problemet är att utbildade officerare är en bristvara inom Försvarsmakten. Och ska vi kunna utbilda allt större kullar av totalvärnspliktiga så måste luckorna i officerskåren fyllas. En viktig fråga för att kunna rekrytera fler officerare är att arbeta mer med jämställdhet. Antalet kvinnliga officerare ligger idag på under 10%. Här finns ju en ganska stor förbättringspotential. Idag missar ju försvaret en stor del av den kompetens som finns hos hälften av befolkningen. Fru talman, statsrådet hänvisar i sitt svar till den könsneutrala värnplikten. Tyvärr visar ju svaret på både bristande intresse och obefintlig proaktivitet, trots att ministern tillhör den regering som kallar sig feministisk. Jag vill vara tydlig med att bara för att man har en könsneutral värnplikt så betyder ju inte det per automatik jämställdhet. Vanligen så används ju ordet könsneutral om sånt som en gång varit könsbestämt men sen som omformats till en variant som inte förutsätter ett visst kön. Jämställdhet, det är någonting helt annat. Visst är en återaktiverad värnplikt en viktig åtgärd. Och den leder ju till en bredare rekryteringsbas för officersyrket. Och jämställdheten har ökat bland de värnpliktiga från 13-17%. Det är ju jättebra,
Men det är långt ifrån så bra som vi vill vara. Eller som vi borde vara. En kvinna inom Försvarsmakten sa till mig häromdagen: vi behöver komma över den kritiska massan på minst 30% så att kvinnor slutar att vara en minoritet som identifieras utifrån kön, utan istället identifieras utifrån sin identitet och kompetens. Fru talman, det är så det borde vara. Jag ställde frågan om vilka åtgärder som ministern avser att vidta för att öka möjligheterna för både kvinnor och män att kunna vara officerare i Sverige. Hörrni, tänk vad roligt det vore om vi hade kommit här och fått sett några kraftfulla, innovativa åtgärder. Jag säger distansutbildning eller distansarbete, andra incitament för att locka fler att ha en anställning som officer. Jag har lärt mig att få saker bara händer, utan det krävs hårt arbete för att få saker att hända. I det här fallet ser jag inget intresse eller något hårt arbete från den feministiska regeringen. För att kunna ta emot nya, då krävs bra befintlig personal som trivs. Och för att få bra befintlig personal att stanna krävs det att de trivs och utvecklas. Det här med att ta emot nya inom Försvarsmakten. Varför är det en större andel kvinnor som faller bort redan vid mönstring, som diskvalificeras i mönstringsunderlaget? Är det något försvarsministern funderar på? Och de kvinnor som man vill återanställa, har man tittat på varför de slutade? Hur tar vi hand om kvinnor och män inom Försvarsmakten bättre när man har familj? Det måste gå att skapa möjligheter inom Försvarsmakten att kombinera karriär med familj. Och varför måste all utbildning ske i Stockholm? Många känner ju att det är ogörligt att vara borta om man bor någon annanstans ett år eller flera år för att få en utbildning. Fru talman, man borde verkligen se över möjligheterna för att skapa en mer jämställd arbetsplats inom Försvarsmakten. Tack. Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Fru talman, jag vill först inleda med att påminna om att det var den förra högeralliansregeringen som drev igenom avskaffande eller tillbakadragandet av värnplikten och gjorde den vilande. Det skapade en situation där vi inte hade kunnat leverera fulla och övade förband till Försvarsmakten, och det skapade också en situation som inte var särskilt gynnsam när det gällde att kunna klara den framtida officersförsörjningen. Och aktiverandet av värnplikten som vi tog initiativ till har skapat en plattform för att kunna komma igång med den saken igen. Vi ser nu ett ökat intresse för officersutbildning i olika varianter. Och när det gäller då officersprogrammet åren 2019 till 2022 så var det 708 personer som ansökte, varav 124 var kvinnor. Jämför man det här med 2018 till 2021 så var det 513 ansökningar, varav 70 var kvinnor. Det är 13,6%. Vi ser alltså en ökning där då i storleksordningen 6%. När det gäller påbörjade officersprogrammet så kan vi se då att det var 19,3% som 2019 till 2022 påbörjar. Medan motsvarande siffra i gruppen 2018 till 2021 var 13%. Och av de 255 av 708 ansökningar till officersprogrammet 19 till 22 så kom ansökningarna från 255 av de 708 ansökningarna kommer från personer som hade genomfört värnplikt, varav 62% och 24,3% var kvinnor. Det här visar alltså att det här går ändå i rätt riktning. Och vi för ju resonemang med Försvarsmakten om det här. Det här finns ju med också i våra regleringsbrev i förhållande till Försvarsmakten. Och vi kommer ju att följa den här utvecklingen noggrant. Och det är ju ändå så att det är myndigheten som specifikt är ansvarig för hur den här typen av frågor riggas. Men jag kan garantera att Försvarsmaktsledningen har den tydliga målsättningen att öka andelen kvinnor inom officersyrket. Och den målsättning man har, det är alltså att åren 24-27 så ska man ha 30% andel kvinnor antagna till officersprogrammet. Och man jobbar ju med det här då för att
få en stegvis bättre situation. Sen när det gäller då rätten till barnomsorg, så kan jag säga då att där pågår det ju ett arbete där Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och Sveriges kommuner och landsting har påbörjat ett arbete med krigsorganisation och krigsplacering under åren 2019-2020. Och det är ju så att vi har alltså en resa att göra när det gäller det civila försvaret och dess stöd till Försvarsmakten. För det drogs ju ner i högre grad än det militära försvaret när det kalla kriget upphörde. Det är fortfarande så att det är kommunerna som ansvarar för just tillgången till barnomsorg. Och den ordningen har jag inte hört något förslag om att man skulle ändra, utan det är ansvarsprincipen som gäller här. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det finns ju en specifik problematik vad som gäller när, eller vad som händer vid höjd beredskap för familjer där föräldrarna är krigsplacerade. Det kan vara inom Försvarsmakten eller via sjukvården eller på något annat sätt vara krigsplacerade. Blir det höjd beredskap så är det ju precis som försvarsministern säger, det är en pliktlagstiftning. Men jag vet inte hur det är med andra föräldrar. För mig går barnen alltid först och det kan ju inte kännas tryggt om man inte riktigt vet vad som ska hända med sina barn om man måste rycka in. Om man måste vara krigsplacerad. Kommer det finnas en fungerande barnomsorg som gör att båda föräldrarna kan ta sig anspråk? Att föräldrarna kan försvara Sverige om det blir höjd beredskap? Fru talman, när herr och fru officer eller vilken krigsplacerad som helst ska försvara Sverige så måste det ju finnas en trygghet för deras barn. Hur förväntas annars en krigsplacerad göra sin plikt om inte samhället ställer upp tillbaka? Jag undrar varför inte den regering som kallar sig feministisk inte verkar ha större intresse för de här frågorna. Fru talman, jag tänker att visst, det är ansvarsprincipen som gäller, att kommunerna ska ta ansvar. Men då måste de också få stöd. Och någon måste ta ledarskap i den här frågan och lyfta upp den, att den här är viktig. Att barnen är viktiga och att familjen är viktig. Och då måste man ta ansvar i den här frågan. Tack. Tack för det. Då går ordet till försvarsminister Peter Hultqvist. Varsågod. Fru talman, det är väl närmast en självklarhet att man ska klara ut den här typen av problematik. Men jag får ju bara notera att vi börjar ju där vi är. Och det är ju resterna efter en kraftfull neddragning av det civila försvaret. Och det här var frågor som under högeralliansregeringstid definitivt inte sköttes på ett bra sätt. Vi har börjat uppbyggnaden av det militära försvaret nu. Vi har börjat uppbyggnaden av det civila försvaret. Men vi är långt ifrån klara. Och MSB och Sveriges kommuner och landsting håller på med ett arbete kring krigsorganisation och krigsplacering. Och här måste man ju då titta på de förberedelser som krävs i samband med höjd beredskap. Och det är ju självfallet så att frågan om hur man klarar ut barnomsorgen måste lösas. Men jag har ännu inte hört att ansvarsprincipen på något sätt har föreslagits att den ska förändras. Men frågor kring krigsplacering, krigsorganisation och konsekvenserna av det ligger det nu en överenskommelse om att man ska arbeta med från MSB och SKL. När det gäller då arbetet med det moderna totalförsvaret så har man ju i det relativt korta tidsperspektiv vi har haft att hantera så har ju fokus inledningsvis legat på statliga myndigheter i syfte att säkerställa struktur, uppgiftsfördelning, beredskap, tydliga ledningsförhållanden. Och kommunerna har stegvis blivit mer och mer involverade tillsammans med regionerna om hur det här ska utvecklas. Så att det här är ett arbete som pågår och det finns inte någon bristande uppmärksamhet eller något bristande intresse. Och jag vill ändå markera det jag tidigare sa om den här positiva utvecklingen som vi kan notera då
på officersutbildningen, på den särskilda officersutbildningen och specialistofficersutbildningen. Och när det gäller den särskilda officersutbildningen så kan vi konstatera att där är ökningen 31,1% när det gäller andelen kvinnor. Så att det finns en fas här som är positiv att få fler kvinnor in i officersyrket. Och på samtliga de här tre bitarna jag har berättat om nu, där ligger vi alltså på pluseffekten när det gäller kvinnors andel i officersutbildningsverksamheten. Så att man får väl, vi kommer att hålla ögonen på det här. Vi kommer att fortsätta arbeta med Försvarsmakten kring de här frågorna. Men jobbet måste göras inom ramen för myndigheten och vi har tydligt markerat detta i våra regleringsbrev. Och värnplikten utgör en bra grund för att intressera en bredd av både män och kvinnor för framtida yrke inom Försvarsmakten. När vi bara hade liksom den internationella missionerna som huvudfokus så blev det väldigt mycket också internationella missioner som var rekryteringsbasen och det räckte inte till. Men det har vi ändrat på nu. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tänker att då var ju då och nu är nu. Vad som har varit och vad som har hänt, det kan vi lära av. Men de problem som vi har idag, de måste vi ta ansvar för här idag. Då kan man inte skylla på något som har varit. Vi behöver klara ut den problematik som är här och nu. Hur kan vi locka fler att komma till Försvarsmakten? Och hur kan vi behålla fler i Försvarsmakten? Behöver man se över rekryteringen? Ska man börja tidigare, kanske redan i grundskolan, att berätta om karriärsmöjligheterna inom Försvarsmakten? Jag har en son som snart ska ut på prao. Han hade varit väldigt behjälpt av information om Försvarsmakten. Det kanske hade lockat honom och hans kompisar till Försvarsmakten i framtiden. Hur kan vi behålla den personal som vi har? Hur kan vi möjliggöra? Hur kan vi modernisera arbetssätt så att man faktiskt kan kombinera en karriär inom Försvarsmakten med en familj? Och en familj som kanske inte vill flytta land och rike runt. Men framför allt så måste vi ta ansvar för och se till att alla kommuner tar det ansvar de ska ta. Vad gäller att se till att krigsplacerades barn har en omsorg om det blir höjd beredskap. De krigsplacerade ska känna sig trygga att när de försvarar Sverige så tar samhället ansvar för deras barn. Tack. Tack för det. Och då går ordet till försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, för ett avslutande inlägg. Varsågod. Fru talman, livet är väl inte så enkelt som att då är då och nu är nu. För att det är ändå så att det som var då lägger en grund för det som vi har att hantera nu. Och det är en ansvarsdel som högeralliansregeringen inte kan komma bort ifrån eller kan prata sig förbi. De problem vi har nu är ju det vi försöker åtgärda. Och jag har då räknat upp nu en rad positiva tendenser på officersprogrammet, på specialistofficersprogrammet och på den särskilda officersutbildningen. Kanske man skulle ändå se det som att vi har här en positiv utveckling som det nu gäller att understödja på olika sätt och se till så att den med de ökade mål som Försvarsmakten har för rekrytering av kvinnor håller i sig. Det är i alla fall regeringens uppfattning och regeringens ambition och det är det också som är signalerna till Försvarsmakten, till myndigheten i det här fallet. Sen är det ju också så här att det pågår ett arbete inom SKL och MSB när det gäller hur vi ska hantera krigsplaceringsfrågor och när det gäller krigsorganisation och när det gäller den här typen av frågor. Och inom ramen för den ansvarsprincip som existerar och som gäller och som jag inte uppfattar är frågasatt så ska också då frågor kring barnomsorg i samband med krigsplaceringar redas ut. Det är ju så att här är det kommunen som har det yttersta ansvaret. Och självfallet är det så att man ska ha möjlighet att ha en trygg barnomsorg i den händelse att man ska att man tar sig anspråk för att anspråk för krigsplaceringens uppgifter. Så att
Jag vet inte om våra åsikter i någon djupare mening skiljer sig åt här. Möjligen finns det väl säga politiska viktningar i det hela man kan fundera över. Men regeringens fasta ambition är att jobba vidare och stärka de positiva resultat vi har sett. Tack så mycket. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 118 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, bättre möjligheter att rekrytera både kvinnor och män till officersyrket.